ikväll. Jag lyckas inte alltid ha de där 5 minuters andakterna. Men det var ju så att när jag började predika en gång i tiden så var det en som sa till mig i bibelskolan jag gick: har du inte mycket att säga så läs ett långt bibelord. Jag tycker det är väldigt bra. Då kan man säga någonting bättre än det som står i Bibeln. Näppeligen. Jag fick ett tema av Gud. Ett liv i Gudsfruktan. Ett liv i Gudsfruktan. Vi ska läsa från första Timotebrevets 4 kapitel. Jag börjar på vers 6. När du lägger fram detta för bröderna är du en god Kristi Jesu tjänare som hämtar näring ur trons och den goda lärans ord som du har följt. Men de gudlösa, gamla myterna ska du avvisa. Träna dig istället i Guds fruktan. Ty fysisk träning är nyttig på sitt sätt, men Guds fruktan är nyttig på allt sätt. För den har löfte om liv både för den här tiden och den kommande. Detta är ett ord att lita på och värd att tas emot av alla. Träna dig i Guds fruktan. Hur gör man då? Jag tror inte det finns något gym att gå på för att träna sig till Guds fruktan. Det står inte att det är fel med fysisk träning. Men Guds fruktan är nyttigare. Och jag tror det är viktigt att vi får tag i Guds fruktans parameter i det kristna livet. Gud är en helig Gud. Men många skulle kunna jämföras med den orättrådige domaren i Lukas 18. Där berättar Jesus en liknelse om att vi ska be och inte göra. Och i det skedet så berättar han också en bild som kan vara bra för oss att med. I vers 2 Lukas 18 så är: en stad fanns en domare som varken fruktade Gud eller hade respekt för människor. Jag vill säga, i många städer finns många som varken fruktar Gud eller har respekt för människor. Det är liksom ett känt fenomen i vår tid. Att människor är kärlekslösa. Att människor är kalla. Har svårt att bry sig om andra. Det finns de som gör det, visst. Men den stora gruppen gör inte det. Vi har det för bra. Och i detta tappar vi också bort Gud. Gud är inte bara till för att tillfredsställa oss. Gud är ingen automat. Det är ingen som jag bara stoppar in en bön och får ut ett resultat. Gud är en person. En person som jag kan glädja och jag kan bedröva. En person som vill umgås med oss. Och som vill att vi är nära honom. I den tid vi lever i nu så har den teologiska trenden varit: Gud är kärleksfull. Gud är nådefull. Och Gud ger allt jag vill ha. Och det är ju rätt. Det är ju inget fel. Men vi har tappat bort att Gud är en helig Gud. Och Gud vill röras, älskas och respekteras. Och jag tror det är viktigt att vi inte hamnar in i den trenden som är. Ibland har vi svårt att få ihop det med Guds kärleksfullhet och Guds fruktan. Men det finns båda delar hos Gud. Det är precis som hos dig. Du har inte bara en sida, du har många sidor. Och en del har sidor man gläds över och en del har sidor man skäms för. Gud har ingenting han skäms för.
Gud är inte uddlös. Bibeln är full av exempel att när det ska hända saker, stora viktiga saker, som till exempel när Israels barn i 40 år hade gått i öknen och kalvat runt. Man har tappat en hel generation i öknen av synbara män. Så har Josua tagit över. Och innan man går in i löfteslandet så säger Josua någonting till folket. Och jag tror det är väl värt att ta vara på. I Josua 3, vers 5. Josua sa till folket: helge, för imorgon ska Herren göra under bland er. Helge, för imorgon ska Herren göra under bland er. Och det här var någonting av en förutsättning för att man skulle kunna gå över Jordan. För att Gud skulle göra det här miraklet och stanna vattnet ett bra stycke upp så man skulle kunna gå på torr land. Men nu ska man in i ett nytt land. Det här som flöt om mjölk och honung. Där vindruvsglasen var så stora som man fick bära dem på en stång från axel till axel. Nu skulle man in i det landet. Och då säger Herren: helge, för imorgon ska Herren göra under bland er. Jag skulle kunna stanna på över den texten. För det är liksom den viktiga vaccinationen vi behöver innan vi går in i det nya. Vi kan inte ta med oss det gamla livet. Vi kan inte ta med oss det som hör vår natur till, där vi brukar tala om Adams naturen. Utan vi behöver en ny natur. Helgelse är inte bara en liten reningsprocess, utan det är någonting som griper in i hela min personlighet. Helge är idag, för imorgon ska Herren göra under bland er. Och det här skulle nog Josua fortsatt och påmint om. För tyvärr var det så här att den där helgelsen rann ut i sanden. Det räckte att man kom till Jeriko, så gjorde man inte det Gud hade sagt. Man lämnade inte det till spillogivna. Det som Gud har sagt att det här ska ni inte röra vid, det här ska ni inte komma vid. Så var det en som hette Akan som tog med det in i lägret och grävde ner det i sitt tält. Och när man tog nästa stad, Ai, så föll en mängd av Israels barn. Därför man hade inte fortsatt helgelseprocessen. Och jag tror det är likadant i vår tid. Det är viktigt att vi hela tiden lever i en helgelseprocess. Och vi vill veta mer om det, så kommer vi ta upp det i bibelskolan imorgon. Ska vi tala om helgelse. Det är inte liksom det mest hippa ämnet att ta upp. Men det är viktigt. Det handlar om att leva i helgelse, överlåten till vår Gud. Leva i en renhetsprocess som inte är någonting som kommer från mig själv, utan någonting som Gud vill fylla mig med, rena mig med, skära mig med isop, så att jag blir ren. Tankarna, orden, gärningarna blir rena. Det är viktigt också att vi ser att det som är Guds församling är också en helig. Jag är församlingsrik. Det är väl ingen hemlighet. Jag älskar Guds församling. Jag älskar det som sker, syskonen emellan, processen. Och så säger Paulus i första Timotebrevets 3 kapitel. Vi kan gå till vers 15. Men om jag dröjer sig på, vill jag att du ska veta hur man bör bete sig i Guds hus, som är en levande Gudens församling, sanningens pelare och grundval. Och jag är så barnslig så jag tror att hela samhällsbygget behöver församlingen. Det är vi som står för sanningen. Det är omkring oss samhället kan byggas, och det är så det har byggts genom generationer. Det är nu på de sista åren som vi har tappat bort. Jag menar, när jag gick i skolan, och det är ju inte 100 år sedan i alla fall, så hade vi kristendom i skolan. Vi lärde oss till och med Luthers katekes. Vi visste vad som var rätt och fel.
Vi lärde oss om sabbatsbudet. Vi lärde oss om att helga far och mor. För att vi ska länge leva och må gott i vårt land. I vanliga folkskolan. Det är inte alla elever fundat att få lära sig det. Men jag mådde gott av det. Jag tror att min generation mådde gott av det. Alla blir inte Guds barn, och inte än i alla fall. Alla behöver inte gå andra den vägen. Men vi fick med oss någonting. Det här är sanningen. Och det här borde församlingen stå upp för. Församlingen får inte vara en vindflöje. Vi är grundade på Helveberget till Kristus. Vi är inget omkringdrivande fartyg på en ocean utan styrning och roder. Utan vi är grundade, fast förankrade i Kristus. Och det är viktigt. Därför då är vi också en välsignelse. Och om vi då ser på vad Paulus skriver i Kolosserbrevet, det första kapitlet, Kolosserbrevet 1, är helt fantastiskt. Det är så mycket matnyttigt där. Men vi går till vers 18. Och han är huvudet för sin kropp, församlingen. Han är begynnelsen, den förstfödde från de döda, för att han i allt skulle vara den främste. Och han är huvudet för sin kropp, församlingen. Så det är Kristus vi möts omkring när vi möts i församlingen. Och möts vi inte omkring Kristus, då är det inte Guds församling. Och det är viktigt att ha tag i det här. Det är han som är församlingen. Och vi är hans lärjungar, vi är hans delar i den kropp som är församlingen. Och det är viktigt att se. Vilket gör att även församlingen är värd vördnad och respekt. Det är en helig plats. När vi möts tillsammans i församlingen, så visst är det underbart att möta syskon. Jag vet ju med Paulus att han blir styrkt när han såg bröderna. Och jag tror att han blev glad även när han såg systrarna. För han var väldigt tacksam för att han hade med dem på resorna. De tog hand om mycket av marktjänsten. Men framförallt när vi möts, så möts vi inför honom. Det är underbart att möta syskonen, men det är ingen vanlig förening. Det är inte frimärkssamlarklubben eller schackklubben eller golfklubben. Men det är inget fel på dem. Men det är inte församlingen. Församlingen är där Kristus bor. Vilket gör att även församlingen är Gudsfruktan. Vördnad, respekt inför honom som rättvist dömer. Tappa aldrig bort det. När Gud möter människor, så gång på gång ser vi vad det här helighetsperspektivet är. Om vi går till andra Moseboks 3 kapitel. När Mose är ute i ett helt annat ärende. Han är ute och vallar får. Och så, när vi kommer till 3 kapitel, vers 4 och några verser framöver ska vi läsa. När Herren såg att han kom, och då, det var en buske som brann där på förhållanden. Och så står det, när Herren såg att Mose var på väg in, så ropade Gud till honom ur busken, Mose, Mose. Han sa, här är jag. Då sa Gud, kom inte närmare, ta av dig skorna för platsen där du står är helig mark. Och han sa, jag är din fars Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud. Då dolde Mose ansikte, för han bävade för att se på Gud. Guds möte. Jag vet inte om du har haft sådana gudsmöten. Jag satt häromkvällen bara. Jag såg en litet videoklipp från en församling. Jag visade den för församlingen i Vänersborg igår kväll. Det finns en märklig församling mitt i Brooklyn i New York. Brooklyn Tabernacle Church. Där har vi en intervju med en fånge som har ett ganska mörk bakgrund. Men Gud har kommit och berört hans liv. Och när jag såg det här, jag tittade 5 gånger på den här minuten. Och blev bara tagen. Kände, herregud. Det fanns en Guds närvaro.
Jag kände bara, här bävar jag inför Gud. Så stor han är, så fantastisk han är. Det stod när Gud frälste mig. Jag tänker en människa som var dömd och hade tappat hoppet, trodde att nu var det kört hela hans liv. På grund av vad han hade gjort och satt i fängelse. Så kom Gud mitt i fängelse. Inte för att öppna portarna. Det hade ju varit häftigt, eller hur? Det gjorde han inte. Men han öppnade någonting av hans inre fängelsesdörrar. Och mitt i detta får han möta Gud och bli en Jesu lärjunge. Det finns platser, tillfällen. Jag skulle kunna gå tillbaka till tillfällen som har varit så oerhört dyrbara i mitt liv. Men om vi går till Josua igen, i det 5:e kapitlet i Josua bok, så läser vi vers 15. Du får gärna läsa hela sammanhang, men jag ska korta ner det lite grann och läsa från vers 15. Befälaren över Herrens här sa då till Josua: ta av dig skorna, för platsen där du står är helig. Och Josua gjorde så. Det finns heliga mark. Det finns heliga upplevelser. Det finns, när vi möter Gud ansikte mot ansikte, då är det inte bara Gud vi pratar om, har åsikter om, utan en vi har mött och vi har lärt känna. Det finns en helig Gud. Om vi går till Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken, så möter vi Johannes på runt Patmos. Vi läser från vers 17. När jag såg honom, säger Johannes, föll jag ner som död för hans fötter. Men han la sin högra hand på mig och sa: var inte rädd, jag är den första och den sista och den levande. Jag har död och se, jag lever i evigheternas evigheter, och jag har nycklarna till döden och helvetet. Alltså här möter Johannes den mannen, den Guds son, som det står i missionsbefallningen, Matteus 28:18, när Jesus säger: jag har all makt i himmelen och på jorden. Tror vi på det? Tror vi på det? Vår helige Gud har all makt. Och vi läser exempel i 5:e kapitlet i Apostlagärningarna, när man ljuger inför den heliga. Man faller ner död. Det är helighet. Gud är enormt kärleksfull. Gud är enormt god. Gud har en enorm omsorg om oss. Men Gud är också helig. Alltså vi måste få ihop den här gudsbilden. Både hans kärleksfullhet och hans möjlighet att förlåta, upprätta och hela. Men också att Gud är helig. Vi leker inte med Gud. Gud är helig. Och han älskar oss. Det är ännu större. Att han som är helig, ren, fullkomlig, aldrig gjort någon synd, aldrig tänkt en ond tanke, han älskar oss. Fast vi har tänkt mängder av onda tankar, förmodar jag. Och tänkt ont om syskon, och vi har tänkt ont om medvandrare och grannar och vad det kan vara. Va? Gud hade tänkt en ond tanke. Aldrig. Han såg Jesus Kristus och hade tänkt en ond tanke. Det är hans helighet. Det är hans upphöjdhet. Och den Guden behöver vi också få mäta. I första Johannesbrevet, 5:e kapitel, det står så här: och vi har lärt känna den kärlek som Gud har till oss och tror på den. Gud är kärlek. Den som förblir i kärleken förblir i Gud, och Gud förblir i honom. Så har kärleken nått sitt mål hos oss, att vi har frimodighet på domens dag. För sådan han är, sådan är också vi i den här världen. Det finns ingen rädsla i kärleken, utan den fullkomliga kärleken driver ut rädslan, för rädslan hör samman med straff. Den som är rädd är inte fullkomnad i kärleken. Det går nästa passus. I vårt svenska språk så är det här med att frukta Gud.
så associeras ju den tanken ofta med att vara rädd för Gud. Eller hur? Gudsfruktan, jag ska gå och vara rädd för Gud. Lyssna på den förkunnelse som var när jag växte upp. Passa det lilla öga vad du ser. Passa det lilla fot vart du går. Men det satte skräck i mer än en. Tänk om jag tittade på fel sak. Eller åt fel håll. Alltså, frukta Gud har inte varit rädd för Gud. För då är inte kärleken fullkomna till oss. Utan frukta Gud är att ha vördnad och respekt inför Gud. Och det är något helt annat. Den jag älskar kan jag ha vörda. Den kan jag ha respekt för. Makar som vördar varandra, älskar varandra, men har också respekt för varandra. Och det är viktigt att vi får tag i det. Helheten i Guds bilder. Guds fruktan har med sig mycket gott. Och Bibeln säger då att vi ska träna oss i Guds fruktan. Vi ska öva oss i Guds fruktan. Vi ska vara rädda om att kunna leva ett liv i Guds gemenskap. Det är viktigt att vi lär oss vem Gud är. Att vörda Gud. Att vörda Gud. Hur gör jag det? Förlåt, nu kanske jag trampar på någon öm tå. Men jag sa förlåt förra. När du tar din stund med Guds ord. Och det menar, om den stunden är 30 sekunder eller 30 minuter eller 30 timmar, det är egentligen oväsentligt. Det kan vi olika. Men är det bara Gud som har tillgång till mig då? Är det bara Gud som har tillgång till mig? Ibland tror vi bara att Gud ska ha tillgång till oss. Eller vi ska ha tillgång till Gud, men Gud vill också ha tillgång till oss. Alltså Gud har mycket att säga till oss. Och då vill han ha en full uppmärksamhet. Och det är viktigt. Och det är att träna sig i Gudsfruktan, så är det att träna sig i att faktiskt avsätta de där 30 sekunderna eller 15 sekunderna eller 30 minuterna för enbart honom. Jag tror det är viktigt att öva oss i det. Att just nu, Gud, när det är du och jag. Jag gjorde bort mig en gång. Grymt. Jag jobbade ju under min värnpliktstid på försvarsdepartementet. Och fick möjlighet att gå in till försvarsministern Sven Andersson var det då. En väldigt trevlig karl åtminstone för oss som jobbade. Väldigt vänlig. Hade stor respekt för oss kristna. Jag vet sedan historiemässigt att så såg det inte riktigt ut när alla försökte bedöma hur hans liv hade varit. Jag gjorde bort mig. Det fanns ju inte mobiltelefoner och sånt då. Men jag stod i dörren in och skulle gå in till försvarsministern. Jag hade sagt välkommen in. Så ropar någon på mig i korridoren. Och frågar om jag gjort någonting jag skulle ha gjort. Och jag vänder mig om. Och tilltalar den som är utanför. Det skulle jag inte ha gjort. När jag vänder mig tillbaka så pekar bara Sven Andersson på dörren och tackar för idag. Och man kunde ju bli jättesur, men nu var det faktiskt han som bestämde. Jag kunde inte liksom göra så mycket åt det. Han ville ha min uppmärksamhet under få minuter. Han hade väldigt tufft. Det var mitt under 1967 när det här 6-dagarskriget pågick nere i Israel. Det var just de här dagarna när Jerusalem östra delen intogs. Och jag hade rapportskyldighet för jag hade tillgång till teleprinterrummet. Och jag var på väg dit. Och då skulle jag inte gjort något annat. Det här kan ju man skratta åt efteråt och tycka det var ju, ja, det var lite löjligt. Jag tänkte så här, när du har vänt din blick mot Gud. Låt ingenting
fångar din uppmärksamhet. Låt Gud åtminstone få de där 15 sekunderna, 30 sekunderna, 30 minuter eller vad det är med din full uppmärksamhet. Det är att träna sig i Gudsfruktan. Ha respekt, vördnad för Gud. Och du skulle få se mycket mer av det Gud vill med ditt liv. Så otroligt mycket mer. Gud är så kärleksfull. Och du kommer att möta hela det arsenal av välsignelse som finns. Och som du behöver. Det är inte så att Gud kommer med en massa extra, utan precis det här du behöver för ditt dag och ditt liv. Nu vet jag att en del använder sig av att man tar en promenad i skogen och går och suckar till Gud. Det är jättebra. Låt bara inte allt runt omkring, för det är fantastiskt att gå i naturen på våren, eller hur? Man får det på, alltså jag är värdelös på det här med fågelsång. Det enda jag kan urskilja det är krokorna. Det klarar jag av, det kan jag säga. Det här är en skotta, det här är en kroka. Framförallt om jag sett dem förr. Koltrast hade vi i växthusen där jag växte upp. Pappa tyckte inte om det, men Kalle Koltrast fick vara kvar där. Det var det jag i stort sett kunde om fåglar. Sen såg man ju domherrar och så, men hur de lät har jag ingen aning om. Låt inte fångas bara det, utan låt Gud få tillgång till dig. Han vill säga dig något, han vill välsigna dig, han vill vägleda dig. Träna dig i Gudsfruktan. Träna dig att umgås med Gud. Gud är ingen sån där hejsan svejsan gubbe. Gud är helig och vill att vi ger honom uppmärksamhet. Om bara för en liten stund. Jag vet att mycket kommer på i livet. Mycket som vi bör ta tag i. Men ge Gud den där stunden. Träna dig i Gudsfruktan. Träna dig att lyssna i vad Guds ord säger. När du läser Guds ord, ta en stund, fundera. Vad säger det mig? Vad säger det mig? Det är inte säkert att du kan göra en exeges över ett stort bibelsammanhang, men det kan säga dig någonting. Ta vara på det, lev i det. Därför Gud talar till dig genom sitt ord. Gud talar genom att du ber till honom och han talar med dig. Träna dig Gudsfruktan. Då tror jag kärleken för Gud, omsorg för Gud kommer bli ännu underbarare för dig. Det kommer bli ännu rikare för dig att leva i den här gemenskapen med Gud. Ta med det. Nu får jag inte mer utsträckt tid, så jag ska hitta ett underbart ord. Amen. Jag hade några systrar i församlingen i Vänersborg som trodde att det betyder punkt och slut. Men amen betyder Herre, låt det nu så sker. Och jag vill lägga det i allas våra. Både du som finns med oss via Facebook och YouTube. Vi ber välsignelse över dig. Och du får gärna höra av dig till oss om du vill. På vår hemsida finns det telefonnummer, mejladresser, sms-nummer som du kan höra av dig. Vi vill vara till hjälp för dig. Träna dig också du i Guds fruktan. Herre, låt dig få landa i hjärtan. Jag ber Herre att du ska hjälpa oss och få respekt för dig. Du som har skapat himmel och jord. Du som är Jakobs Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och vår Gud. Vi tackar dig Herre för att vi får vara tillsammans med dig den här kvällen. Låt dig kvällen få bara bada i din omsorg, Jesus. Därför vi har sagt Herre, vi vill träna oss i Guds fruktan. Vi vill träna oss i att umgås med dig Gud. Vi tackar dig för din omsorg i Jesu namn. Amen.